I don't even know. Att de smackar sig med ögon. Varför får man inte avsluta när en annan fråga? Får avsluta alla andra med hugg i huvudet eller någonting? Inte den här killen. Gå din väg. Sätt den skiten i eld. Jag ska bränna er nu. Schysst kompis. Bränna även sin egen jävla tjur. Kom vi löpa. Löp! Thank you.